Alltså, jag inte med här på isprallen då. Hör du hur det lät? Hörde du det? Hörde du Ja, det? Lät. Exakt så här lät det där lätt att säga. Oh my god, lyssna. Exakt så här lät det. Alltså, jag inte med på isprallen då. Alltså, det var. Hörde du? Exakt. Det var sån lätt att picka upp det till götten där.